Hej allihopa, det är jag som är Pattan och välkomna tillbaka ska ni vara till Lego Brawls. Vi ska börja detta avsnitt med att öppna tre nya påsar med förhoppningsvis riktigt fräna prylar. Så vi börjar med den nummer ett av tre. Och så hoppas vi på en football player. Mm-hmm. Det ska man kunna skapa en karaktär på, faktiskt. Den, och sen så jag var nästan lite orolig att det bara skulle bli någon form av vapen eller något sånt, men icke-snicke. Och här har vi då nummer två. En katana, men det där måste vara en ninja också. Det kan inte bara vara katana. Nej, det måste vara en ninja också. Oh, ice blast, what? No way. Vad coolt. Det var fränt, det tycker jag om. Vad får vi här då? En gold quasar sapper. Så du menar att jag fick bara ett guldvapen? Nej, jag vill ha någonting mer. Åh, oh, titta. Nej, jag kan inte låsa upp dem nu. Jag måste. Jo, vänta nu. Jag kan spela tre brawls. Då får jag öppna ytterligare en till. Men vad sjukt nice. Okej, okay, vi går på brawlers. Brawlers. Och sen ska vi ta och byta bort... Vi ska ta skapa nytt här. Vi tar Deadly Billionaire och gör om den här billionären. Och vad ska vi ta då? Ska vi ta den här football player? Vi kan ta den som bas i alla fall. Jag tycker vi gör det. Vi tar den. Men vi ska ta ett byta ansikte. Frågan är... Åh! Det där var coolt. De där lysande ögonen. Det var ju jättehäftigt. Det var coolt. Eller ska man gå på något... Jag har ju låst upp lite... Lite sån här ansikten. Lite sån monster. Det är som en sån football player monster. Har man någon annan man skulle kunna... Den där är använt. Nej, men varför inte ta den här? Det funkar. Det funkar tycker jag. Skulle man kunna slänga dit ett par andra ben kanske? Skulle kunna ha... Men det här blir bra. Monster football player. Ah, det blir bra. Det blir bra. Det tycker jag blir bra. Skulle man kunna ha en sån här kanske? Om man sätter dit den. Nej, då försvann ju överdelen. Det vill jag inte ha. Sådär. Det här blir bra. Det här blir bra. Det blir bra. Det blir bra. Det blir bra. Men vapen då? Vad ska man få för vapen? Jag har ju fått några nya vapen faktiskt. De här. Bone daggers. Ska jag få en katana? Hammare. Vad kan vara bra att ha? Alltså egentligen, det känns nästan som de här. Metal fists skulle nästan vara bättre. Till en football player. Inte för att de har så mycket med varandra att göra egentligen. Boxarhandskarna är inte jättefel heller. Men ser inte... Nej, jag tror vi kör på det. Även om metal fist är lite coolare. Han är ändå ett monster. Vi kör på den. Vi kan ta dem här till någonting annat. Just den här karaktären så att vi har Metal Fist. Det passar bättre. Vad ska vi ha här? Vi kan ha den där Water Ninja. Den tycker jag är bra. Och sen så kan vi... Vi kan ta. Vad tar vi? Galaxy Blaster. Nej. Vi kan ta den där. Det var länge sedan vi hade den där. Om vi tar denna så vill jag ha... Vad vill jag ha då? Vänta nu, vad är det här? Aha, det var en ability. Då måste vi testa den. Absolut. Och om du vinner... Eller är det inte om... Jag vill ta den där, Earth. Den är nice. All right, då har vi fixat det. Vad ska den här heta då? Brute Protector. Superstar Cyclops Monster Keeper. Teammate Pro. Pro vad? Strong Pro. Rough. Wonderful. Clobbering. Beautiful. Excellent. Awesome. Ridiculous. Spectacular. Super. Vad ska det här då? Thunderous. Nej, vi har inte så mycket thunder. Professional Pro. Professional Protector. Monster Keep. Det var inte jättemycket val här. Superstar. Vi måste ha någonting med
Superstar. Kan man ha något... var det inget som var monsteraktigt? Shocking, brilliant, cool, thunderous, brute superstar. Är det för vad så? Vi kör på den. Vi kör på den. Save and exit. Jajamensan. Och så väljer vi dig. Brute superstar. Och så brawlar vi. Och får vi se vad du ska hitta på. Vad det blir. Blir det en free for brawl eller blir det någonting annat? Jag tror jag vill ha en free for brawl faktiskt. Kör på den. Vi kör på den. Så tar vi en sån här. Grattis till min vinst. Jag gillar faktiskt den här piratbanan. Piratbåten. Den, om man har turen och får de här tunnorna som exploderar, då kan man göra jättemycket skada på sina motspelare. Framförallt om man står uppe vid rodret. Ratten, båtens ratt. Tar oss hoppa hit. Du vet inte, nej. Jag kan bara stå här och vänta tills det kommer. Där, då kommer det en fisk. Fina fisken. Vill han hoppa ner? Nej, han åkte på en propp. Han gjorde exakt så som jag hade tänkt att man skulle göra. Nej! Han sprängde mig. Det är den där tunnan som jag vill ha. Nu tog han tunnan. Jag fick en tunna där. Och då gör vi så här. Hoppar jag hitåt. Och så står jag här och skickar iväg den där. Kom igen. Kom igen, din lille pajsare. Oh Jesus, nu är det mycket folk här. Mycket folk här. Jag tar och slår bort dem där. Eller försöker i alla fall. Trycker bort dem. Sådär, nu. Där. Men krabbarna, de är bra. De håller på och gnager på mina motståndare. Det är bra. Kom igen. Så, bort med dig. Sådär. Ta på den och så vänta lite grann. Måste hålla oss borta från alla tentakler. De blir farliga. Farliga tentakler! Sådär, bra. Man måste ibland bara hålla sig vid sidan av en liten stund. Så att man inte hoppar in i hetluften direkt det första man gör. Men undrar om vi ska få lyckas öppna ytterligare en påse. Får se om vi hinner. Ninjago Seabound. Det finns en karaktär här som jag verkligen vill ha. Det är den här ormliknande saken som har coolt huvud. Vi ska ta exit. Vi ska ta och göra en annan karaktär. Vi ska göra en ny karaktär. Vi går på Brawlers. Ta Metallic Master. Jag tycker Metallic Master är cool. Vi ska ta och göra om den. Så. Istället för Metallic Master så ska vi ta och välja någonting annat. Undrar vi ska ta och göra en sån här ninja. Jag tar den där. Det var sane. Det borde jag förstått. Eller ska vi ta någon sån här scuba? Scuba-dube. Egentligen, om man tar den där masken, den är ganska cool. Man skulle kunna använda sig av masken. Men ha någon annan typ av kropp. Men vad för typ av kropp då? Vad skulle man kunna välja? Nej, kanske inte någonting sånt. Jag har kört med såna där grejer så mycket. Vi börjar från början. Vad har vi? Nu börjar det bli ganska många som man kan välja på. Vitt, nej. Det passar inte. Space. Ja, skulle kunna funka. Men där har vi haft flera gånger. Nej. Den där. Kanske. Den här har vi också haft den där flera gånger. Eller flera gånger, inte flera gånger. Men vi har haft den tidigare. Även den där. Men hur funkar det med rött? Nej. Det vart inte bra. Jag tror jag går på den som jag valde här borta. Den där. Vi köper den. Och så hoppas jag nästan att jag kan använda någon sån här. Det gick inte. Det hade jag väl nästan kunnat räkna ut att det inte skulle gå. Kan man ha en cape kanske? En cape? Skulle man kunna ha. Vart har vi facet där? En cape borde jag få ha.
Tycker jag. Då skulle man kunna ha en röd cape. Det får man. Nice. Då har vi det. Och vi ska ha någonting här. Jag får inte den. Nej. Jag har hellre en röd cape. Så tar vi ett par ben. Ett par bisser. Ska vi ha de här? Nej, inga flipflops. Han ser lite fån ut. Han ser så fån ut. Vart har vi dem där? Det där blir bra. Och vad ska vi ha då för vapen? Nej, men han kan ju definitivt få ha de här. Det där blir bra. Nu ser man ju... Ska man kanske byta ansikte? Ska man byta ansikte, man tror? Den där kan vi behålla. Vi kan behålla den också. Och den här ska vi ta byta till denna. Sticker Blaster. Men var den här Quasar Sapper? Vart är den? Är den bland de första? Den som var guld? Ja, där. Ska man ta välja en guld Sapper då? Alltså, vi gör det. Vi gör det. Det får bli så här. Det får bli så. Och vad mer? Thunderkeeper. Amazing. Keeper. Crewman. Cadet. Brawler. Driver. Defender. Protector. Stuntsman. Protector. Nej. Skulle man kanske ha ändrat... Om jag ändrar ansiktet till någonting annat. Kan jag då få... Kan jag få lite fler val kanske? Vad vill du ta för ansikte då? Vi tar den där. Vi provar och se. Vi provar. Warrior fick Master. Master. Kan inte prata. Marvelous Master. Flame. Chilling. Frozen Master. Astral Master. Eller? Excellent, cool, extraordinary, amazing. Galactic Master, ja. Jag vet inte om jag har haft det namnet tidigare, men... Galactic Master, kan Galactic... Galactic Brawler, Channeler, Ninja, Keeper, Groundskeeper, Stuntsman. Galactic Master. Nej, vi kör på Galactic Master, det blir bra. Det blir säkert jättebra. Så, väljer dig Galactic Master. Så brawlar vi lite grann. Och så ser vi vad vi får. Vad blir det denna gång? Det som är bra med en free for brawl, det är att de går ju väldigt fort och avslutar. Vad vill jag ha? Men båten har vi redan kört en gång. Jurassic World. Vi kan köra Jurassic World. Det blir det. Så får vi ha turen att... Eller hoppas att man har tur och får bli en dinosaurie. Jag har alltid så himla otur. Jag får det väldigt, väldigt sällan. Väldigt, väldigt sällan. Ja. Men idag. Då kanske var turen med oss. Vem vet. Så. Vilken sida? Vänster eller höger? Bara får vi börja. Jag hoppas nästan att det blir... Jag tror att om vi får team Indominus Rex. Då kommer jag få bli en dinosaurie. Jag tror det. Magkänslan säger så. Otroligt långa laddningstider. Jag vet inte riktigt varför det ska behöva vara så här. Ja, titta. Indominus Rex. Och kanske till och med få bli en liten dinosaur. Nej, den där vill jag ha. Nej, jag blev inte en dinosaurie. Någon annan blev den. Ajabaja. Ställ oss här. Så där kom han i full kareta. Jesus Christ. Jesus, vad mycket skada. Vad har han för vapen där? Vad är det där för vapen? Den var spännande. Ta min guld sapper. Alltså han kör bra spelat tycker jag. Det är guldskott till och med. Coolt. Nu. Kolla här. Vad hände här? Ah, jag har gjort något is. Nice. Det var inte dumt. Det var trevligt. Nu kommer du få smaka. Jag följer efter min dinosaurie här. Så skickar jag iväg den där. Nähä, det var ju ingen...
Ah, skräp. Det var ingen som ingen motståndare, det var bara kompisar som hade. Nu tar vi den här sapern. Och så tar vi och smackar på de här. Den gör fenomenalt lite skada. Den är ju jättedålig den där. Och jag fick ju åtminstone en sån här dinosaurie. Petranodon eller vad den hette. Så, bort med den. Ah, han hann precis aktivera. Sen kom jag och förstörde det för honom. Sin rocker skill. Vad är du? Rockare? Nej, det där håller vi inte. Så, tar och smiskar bort honom. Tar och smiskar bort dig. Oh Jesus, jag måste ta liv. Alltså, otroligt lite liv där. Bort med dig. Quasar Zapper. Jag åkte på smäll. En smisk. Smisk smäll. Oh, ja. Fisk. Nej, det är fisk. Den där vill jag ha. Nej, det var inte vangen där. Den vill jag ta. Jag tar den här också. Lika bra. Så, bort med dig. Den gör ändå hyfsat mycket skada den där, så det är inte så dumt. Victory! Trevligt, med en fin vinst. Lite osäker på vem som skulle kunna bli matchens spelare. Matchens VIP. Nej, vad händer? Jag har alltid bara fastnade. En match till, sen får vi öppna en till påse. Det måste vi göra. Åh, oh, titta, det blev jag. Just det, jag glömde ändra emoten. Galactic Master har gjort det igen. Mycket trevligt. Och sen får vi en sån här liten clamshell. Är det en emote eller vad är det för någonting? Snaptrap! Ja, det är en emote. Men då ska vi bygga ytterligare en karaktär. Och vilken... Vad ska vi välja för... Vad ska vi välja för delar till det då? Brawlers, vi tar den här. Ja. Vad är jag inte har använt? Mm-hmm. Ska man göra något spöke igen kanske? Jag har inte gjort något spöke alldeles nyligen. Jag gillar grisen. Jag gillar grisen faktiskt. Tycker den är cool. Han är cool. Eller ska man bara göra en ninja? Jag har inte tagit någon av de här dykarna, så varför inte ta en dykare? Det måste jag nästan göra. Vill man ha den vita? Eller den blåa? Ja, men den här. Vi tar den här. Scuba Cool. Jag tror vi ska kanske ändra den här till... Vill vi ha en sån där? Ett sånt huvud? Nej. Vi gör så här. Vi byter helt och hållet. Så. Tar den vita. Där. Scuba Sane. Scuba Sane. Och sen ska vi ta... fel. Den där. Och ska vi ta drakmasken. Vilka för långt. Den där ska vi kunna. Alltså jag har haft den redan. Jag ska... Ja, det passar tycker jag. Tycker det passar. Det gör det faktiskt. Men det var den här jag tänkte på. Den ska vi ha. Och jag tror att vi kan ta... Vi kan ta... Finns det inget sån här digitalt... Där. Jag tror vi tar den där då. Bara för sakens skull. Vi ska ha här. Vilken kan bli bäst att ha här? Nej. Inte den. Det där tycker jag funkar bra. Jag gillar det jag ser. Eller den. Jag har haft den där förut. Frågan har haft den här tidigare. Det är oklart. Men jag tror vi kör. Vi kör nog på den. Så kör vi den där. Jag vet inte riktigt varför. Vi tar den. Vi tar den bara. Och vi ska ha ett... Oh my god. Tillbaka.
Sådär. Oh my god. Tillbaka. Vad håller jag på med? Så. Vapen. Hade jag inte någon guldkatana? Det känns som att jag skulle vilja ha ett guldvapen. Det här är ganska farligt. Den där är ju cool. Jag tror vi kör på den här. Vi kör på den ändå. Och vi ska inte ha den soptunnan. Där, jag gillar den. Och vi kan ta bilen. Och vi kan ta den där. Isen var ju fantastisk. Den gillar jag. Jag gillar den. Den var bra. Det är synd att den bara gick att skjuta en gång. Emote. Vad ska vi ta då? Nej, inte den. Vi tar den där. Så, då återstår det bara ett namn. Experienced Ruler. Shiny Cyborg. Har vi Cyber Skater Drive? Champion Rider. Mech. Men Cyborg var ju inte bra. Cyborg. Laser Cyborg. Ja. Golden Cyborg. Ja, vi tar det. Det var väl kanske inte det bästa namnet. Men vi köper den. Save and exit. Yes, let's go. Golden Cyborg. Så, vi brawlar. Vi tar Brawlerino. Vi skulle nästan haft... Ja, Free for Brawl. Det blir jättebra. Det blir fantastiskt. Gör en argbe. Grr. Varför är han så arg? Varför är han så arg hela tiden? Jag vet inte. Jag vaknade på fel sida. På morgonen. Inte jag, men han. The Golden Cyborg. Superb Bigfoot. Fantastiskt kult. Blir roligt. Face. Galactic Buccaneer. Ja, det får vi se. Kommer man klara sig? Denna match. Det känns som att det var jättelänge sedan jag körde just den här banan i Free for Brawl. Det var väldigt mycket piratköpet. Men jag gillar piratköpet. Jag gör det faktiskt. Jag gillar det. Du har ju nästan... Så här. Du är nästan död. Hur kunde han få massa liv? Wow, Jesus Christ. Jag dog. Ah, det där var... Illa. Den där vill jag ha. Ta och skjuta den här. Så. Lite mat, tack. Pickadoll, tack. Mest ställ den här. Så. Yes. Sjukt nice. Så. Den där skotten går ju igenom folk. Det är skit. Nu får man bara hålla sig borta här. Håll dig i schack. Nej, så ska de... Ja, tur att jag fick... Alltså, hade inte jag fått livet där, då hade det gått riktigt illa. Hade jag inte fått livet där, då hade jag åkt dit. Så. Hur många fler skott har det? Vad håller jag på med? Håller jag på med. Yes, han dog också. Sjukt nice. Oh, nu är vi. Nu är det Emano. Kom igen. Den där vill jag ha. Oh, Jesus Christ. Ah, det går inget bra. Jag kommer dö. Ja, han förtjänar det där. Han förtjänar den. Jag klantade mig för mycket. Men vi kan öppna en till påse. Det ska vi göra. Det är det sista vi gör. Vi öppnar den sista påsen. Sjukt nice att öppna 4 påsar. Det är mycket trevligt. 4 påsar. Bra, bra, bra. Vi hoppar ut där. Det här är första gången. 4 påsar under ett avsnitt. Helt sjukt. Vad får vi nu? I nästa del så ska vi börja med att bygga en hiker. Okej. Okay.
Jag hade väl som hoppats på någonting annat kul, men okej, okay, vi ska kanske bygga en ghost hiker eller någonting sånt i nästa del, så se till att inte missa det. Stort tack för att du tittat, glöm inte bort att lämna en stor tumme upp, skriv en kommentar och se till så du prenumererar på kanalen. Om du inte redan gör det, givetvis, så ses vi i en helt ny video. Till nästa gång, det är jag som pappan.